Hva får du for det? Jaha. Oi. Mer lærhet? Penger, kanskje? Nei, mer ditt. Penger åt vem? Lille babsen, kanskje? Og alla pengarna? Det är JF2. Här har vi den. Ja. Vet du hur det ser ut just nu, Jesper? Ja. Maja. Jag har lärt mig med Maja folket. Ja. Jag är Inka. Jag kan inte se Inka. Roligt på. Tycker liksom att du tar över Mexiko och liksom typ Centralamerika, Inka tar över Sydamerika och så kommer en någon portugis och tar över Nordamerika. Ja, det blir enkelt för dem. Britterna. Kommer med gevär, vi är fortfarande där täckat typ. Och sen får vi ju såna här sjukdoms-events, lite så här. Ja. Ja, som apornas planet. Apes together strong. Ja, det fungerar nog inte så. Inte den här gången. Eller jo. Ja. Jo, man har ju faktiskt lite så här mechanics. Om man börjar gräsa till en europé, då tar man och kommer ikapp med teknologin och allting. Ja, kopiera religion och. Ja. Indien och sånt bara boostar ju sönder det. Men de har inga sådana events. Allting. Många sådana events tror jag. Boostar sönder ända till typ 1950. Sen fastnar de. Någon stängde av oljan till alla motorerna här. Så visst det. Ja, det är oljan jag håller koll på. Så ja. Jum jum jum. Jum. Ja. Jävla. Säger du, Jesper? Jom Jom. Servern heter Jom. Jom processserver. Jaha. Det är en förkortning. Ja. Det är jag jätteglad över nu att min granne kommer få jättemycket dom när han tar så mycket provinser. Om man gör det nu. Ja. Så kan man explodera. Kanske inte har domproblem som du har. Jag har bara 62. Ta det lugnt. Men har han dom överhuvudtaget liksom? Ja, det har han. Han är ju min religion. Alla med här religion har dom. Ja. Jag tror bara du. Nahu Atle. Ja, den religionen. Ja. Nahu. Nahuha. Jag tror inte Majan har samma religion. Alltså mechanics då. Osäker. Jag tror inte jag har spelat någon Maja pojka förut. Maja pojka. Maja religionen verkar suga då. Maja. Nej, det är fyra. Vad heter den där som de har i Nordamerika? Va? Animist. Animist religion. Eller totemist. Menar du va? Ja. Totemist är i... Alltså, mest i alla fall. Eller totemist.
Nordamerika. Båda suger. Mm. De är bra eftersom man kan byta till andra. Jaha. Mm. Så här, utan penalties och sånt. You're in the army now, wow. You're in the army now. Hmm. Vill du vara i armén? Nej. Du får extra betalt. Extra betalt om du går och vill inte ta det dasset. Jaha. Ja. Säkert, i alla fall. Extra betalt för myteri då? Nej. Då kommer ryssen. Ja, ska vi hyra dig istället? Jajamän, skicka pengarna så alltså skiter det om också. Och då kommer de ju efter dig. Jag vet inte vem som jobbar för Putin här, Jesper. Fuck that day. Mm. Jaha. Jaha. Strik. Oj, va? Men kommer ryssen då åka till USA? Säger... Jag har varit rysk spion. Låt mig leva på bidrag resten av livet. Ja. Kollade mig till och med efter mig. Det är ju ett bevis på att jag har varit det. Ja. De bara, jajamän. Kanske vet något. Sen kan jag lönnmörda någon amerikansk president och flytta tillbaka till Ryssland. Ja, men det är lugnt här. Herregud. Apache. Om en rysk medborgare skulle mörda den amerikanska presidenten. Fly tillbaka till Ryssland. Tror du ryssarna själva skulle ta tag i liksom... Och lagföra honom, eller skulle de deportera honom, eller skulle de inte göra någonting? De skulle nog skydda honom. Ja, vi vet inte var han är någonstans. Han bara försvann. Ja. Skulle de nog säga. Om det var tvärtom då? Vadå? USA? En amerikansk medborgare som dödar på. Jaha, då skulle han bli hjälta och hyllas nyheterna bara. Parader överallt. Ja, faktiskt tror jag det. De skulle gå över till vilken nyhetstidning som helst. Hur liten som helst eller hur stor som helst. På alla. Alla grejer. Ja. No. Ja, till och med SVT. Skulle de också säga att det är en bra sak? SVT, ja. De skulle nog inte göra, vad fan. Okej. Okay. Lite klicks, kommer de tänka. Det är inte så många svenska tidningar som intervjuar massmördare. Såg du det klippet som gick viralt med SVT-reporten? Nej. I Afghanistan.
Vilken då? Jag har inte sett, men... Han... Det flyger typ en helikopter förbi som släpper såna här flares. Okej. Okay. Han bara, ja, det är något afghanskt stridsplan som försvarar sig här. Va? Han trodde det var ett flygplan. Men han kollar inte. Jo. Nej. Vad Ismed filmade där. Ja, Ismed, ja. Sånt. Ja. Ja, du Göran. Så, skita. Klar nu. Till Mad. Jag accepterar de här kulturerna och så har mer pengar. Men nej, det gör jag inte. 34% av mitt land. Ja. Local tax modifier. Okej, okay, kanske inte blir med så mycket. Jag har sukat någonting någon gång, Jesper. Vänta. Ja. Stukat? Mm. Ja, kanske någon fotled handledare. Hur lång tid tog det för att läka? Ja. Pumpa i lite bränning. Minst. Ja, i såret. Såret blir ett så. Ja, om det blir ett så. Det blir väl inget sår. Det är bara en stukning. Det är bara lite... aj, aj, aj. Ja, jag fick ge sår när jag stukade. Ja. Ja, ja det var, jag vet inte om man ska kalla det stukning, alltså, men... Det är samma symptom. Ja. Rätt religion. Nej. Varför så många animister här borta? Är Sydamerika animist? Nordamerika totemist? Ja, det kanske är så. I varje fall alla ogga buggas typ 20 development, så här en provins tribes. Ja. Nu då, Jesper. En server nu som är kvar. Jättemånga kakor och bönor.
Du kan komma hit och skaffa choklad, Jesper, om du vill. Ja. Hörde ordet geggamoja idag? Du då? Jaha. Hörde inte det ordet. Ja, synd för dig. Hörde det gratis? Fan, start. Ja, kanske jag slänger. Redo? Sover du? Vaken? Ja, kör. Ska mörda någon här. Oj. Ja, ottomanen är jag inne. Vad ja, får man göra? Power vill jag inte slåss mot. Ja, dubbla rebelleprov. Ja, på Chios. Dags för work fick jag nu. Ja, dags att jobba. Punkt. Jobba. Men va? Va? Nej. Va? Skriver så. Punkt. Jobba. Jobbar du aldrig längre på Discord? Jobba på Discord? Ja. Fast hur då? Jaha. Jo, det gör jag. Faktiskt. Hard working boy. Ja. Ja. Rip. Fan, om man bara var när novisrollen är level 5. Vadå? Gratis poäng. Ja, men när level 5 får man gratis poäng varje dag. Hur mycket då? Ja, ganska lite. Ja. Vilken level är jag då? 5. Är jag? Ja. Inte 3. 5. Smisk. Här kommer den. Nej, kriget är över då. Kom igen. Okej, oh shit, makarona. Paus. Vad hände här? Oj, jag kan ha kanoner. Bygger en kanon där med. Ja. Vad hände här? Ja, precis. Men vad sa det nu? Det är ju stort krig. Oh my god. Oh my god. Nu kommer mina kompisar slåss mot min fiende. Hoppas som gjorde in mig. Sen är det dags att gå. Oh my god, de förlorar en strid. Nej. Åh, vad hände? Kriget är över på en gång. Okej.
Det är väl. Jag kan inte ha några val längre. Ja. Paus! What the frick är han där? Varför så många nationer fria nu? Va? Vad hände? Shit, makaroner. Nu vill jag kriga. Ja, jag är inte vaken. Vi önskar mig julklapp det. Fick klappa näck en dum steg eller vadå? Vad hände? Akta mig fan, Maja pojkarna. Fan, de är bestarka. Ja, hur går det? Andas du? Ibland. Mest när man känner för det liksom. Fick det 9 dom?
Kriget över. Pengar. Ge mig pengar. Krig. Rebellar, oh my god. Inte tid. Nobla skitstövlar. Hand om dem. Ja, säger man så. Helikopter. Alvokatrupper. Ja, man. What the frick? Men par av dem kvar. 3K. Okej. Okay. Ja, fortsätt slåss. Jag låter dem hila lite så att jag dem. Vart har de här claims? Nej, bara. Vi mördar dem. Va? Ja. En knug dog. Händer det om de bästa knugorna? Ny drottning. Aztek drottning. Aztekare. Nu är kriget över. Nu har vi slaktat en. Nu ska jag slakta en till.
Den provisionen ska jag ha. Nej, jag kan inte ta den. Då tar jag den då. Går vi hem. Till vår källare. Ska ha pengar. Ska ha... Misk. Vem är Saraktulla? Vad fan? Vem är han? Taraskan, jaha. Ja, vad händer? Ja. Klick. Förklara mot påven. Började påven och Frankrike. Ja, vem joinade med påven? Och Ingolstadt, Landshut, Salzburg och Siena. Ja, små skitar. Frankrike och deras vasaler som är ganska stora. Jag drog med Österrike. De har dock ingen manpower, bara 25k-trupper. Ja. Du menar så? Kriget är över. Antingen. Ja. Nu mer krig. Send warning, hallå, vart är den? Send insult. Nu hatar de mig. Nu kan jag förklara krig. Gärna, ta skiten. Internet collision. Ska bygga palats. Åh, okay. Oh, jag vill inte förlora strida. Oh, de får förstärkning. Oh. Hyr mercenaries.
Potatis. Hello. Lis. Stop. Fan. Tärningar. Hyr mer mercenaries. Jag kan inte hyra de här. Frankula fred. Frankula. Så ger ett provins till Österrikes Bretland mindre i världen. Paris har fallit. Nej, förlorar inte striden. Oh my god. Hur? Just det. Fan, det är en jävla huvudstad.
Ja, nu står de på en huvudstad. Kan jag ta hand om dem? Jag räknar Spanien som en nomadnation. Va? Nej. Kan jag säga att jag ska göra Roman Empire? Aragon. Nej, det var inget. It's not a nomad. Ja, du trodde du hörde saken. Det gör det. Ja. Okej. Skriv ner. Han ska få collisions nu från Europa eller? Hallå? Jag väntar. Hallå? Bara för att jag... Grom. Ja. Man blir kaxig för det. Kaxig. Yxkax. Fan. Oh, nice turning. Oh my god. Nej, det är kört. Ja, det är någon i chatten. Tja. Caps lock. Caps lock 0. Nej, nej. Har de varit land under i dom nu eller? Nej, jag krigar och ja. Förlora krig? Ja, jag har typ 5K-trupperna. Kolla mission som du inte har gjort. Vem bryr sig om det där? Boost. Construction. Fan, jag kan inte spegga någonting. Jag är tech 2. Jag har fått någon booster. Vadå? Vilka billigare byggnader? Ja. Ja, så vad ska jag bygga då? Ja. Jag kan bygga fort. Naturligtvis. Mer fortifikationer åt folket. Vart från Sverige? Ja, du får gissa då. Nu är han från Lappträsk alltid. Jaha. Södra. Okej, okay, vad är södra då? Södra Lappträsk. Ja. Fan, Jesper. Skriv ner dig. Allt under Sundsvall är söder. Allt under i Kiruna. Södra Sörböl. Sörböl? Jo. Fan. Jag får byta land.
Det går inte. Rupp. Ja. Tror att man har så himla bra vasaler då. Eller hur? Listan. Vad är södra för någonting, caps lock? Kan du säga det? Från Skåne. Nu blir det svårt. Svårare. Nu blir det... Ja. Hejar på. Ja, vilka hejar på, Christer? Ja. Är det Aztekerna eller är det Djurgården? Jag tror att det är Maja jag hejar på. Hej, rebeller. Nice. Jag ska hyra mina mercenaries igen. Kolla, du har inga lån. 10 år. Nej, vad jag har gett miljoner med pengar. Ja. Jag kan inte hyra mercenaries. Miljoner med inflation också, eller? Det är... kan jag kolla här. 4. 5 nästan. Inte för att det spelar roll. Jag hade också 4 förut efter alla krig som jag grävt ut pengar. Grävt ut pengar. Ja. Söder om Stockholm. Ja. Ska det betyda? Det är där. Fan vad jag sabbar upp. Okej, nej. Byta land. Får jag pausa? Ja, ah, det skulle inte gå ändå. Jävla dom skit. Var inte ens förberedd på att det skulle vara dom. Thomas. Norr om Stockholm, caps lock. Ja. Så är det. Södra Lappträsk. Jaha. Södra Lappträsk. Ja, tack för followen. Nu blir man glad. Follow. Det händer inte varje dag. Follow me, follow you. Ja, vilket land ska jag spela, Jesper? Ja. Jag vet inte. Var kommer du ifrån, Caps Lock? Om du säger söder. Men är det typ... Norra landet. Skulle gissa på... Ja, Jokkmokk typ. Örnsköldsvik. Jämtland. Trondheim. Ja, min släkt är från Trondheim. Ja, vi har ju en... Ja, inte Jämtland där, men... Nära en på... Jag? Ja. Jaha. Jag är från typ... Nordöstra. Typ nordöstra om Uppsala. Lite där i vischan. Ja, Jesper. Ja, jag ser vad du håller på med här. Det är bra. Vad ska jag göra? Vilket land? Jaha, vad är det här? Ottomanerna? Oj. Smaskis. Ja, Morea. Jag håller på att äta upp dem. Sakta men säkert. Kolla, Novgorod finns faktiskt kvar, Christer. Stolt. Inte så värst.
Japan Achievements. Jag har inte spelat så mycket i Japan. Men nu tror jag inte att det vill. Kolla hur det ser ut. Vilka achievements har du, Christer? Jag har en achievement. Max Force Limit. Ja. Man får inga achievements när man spelar multiplayer tyvärr. Så. Ja. Nej. Ja, vilket land, Jesper? Ja. Inte Skottland. De är ju ripp nu. Vad är det för rött i Moskva, är det? Rött i Moskva. Nizhny Novgorod. Ja. Det är väl att de förlorat mot Kazan. Kazan, bra. Nytt land. Ser ut som en infektion. Har du en kompis på Polen? Ja, som allierad kanske, eller? Har du? Ja, jag tror det. Om vi inte har brutit. Men vad ska jag spela? Jag vill inte spela Polen. Kolla, rika, tjocka. Ja, jag har gjort dem tjockare än sådär. Men de där kommer ju dö. Ja. Ja. Tack, spela Norge. Fly ju till Nordamerika. Ja, men nu är det ju för sent. Kan du göra ett sånt run? Ja, inte nu. Det är ingen som har gått dit då. Ja. Nej, det verkar inte så. Vad fan är det här? Jaha, det var en kabogga. Massa med nya indianstater jag inte känner igen. Ja, vad ska jag spela, Jesper? Jag vet inte. Jesper kör Aragorn. Se hur skumma gränser de har. Kolla till och med på Krimia, ja, Christer. Ja, Krim. Ja, Genoa eller? Ja, och Theodora. Jag vet inte. Mamlux Diplomatic. Jag tänkte kanske spela här då. I Fars eller typ. Vad sa du? Baluchistan. Tänk på att jag kommer gå ner där vid typ... nordvästra Fars. Vita land som ottomanerna. Jag hade tänkt göra Roman Empire. Så om jag spelar ottomanerna, då är jag vägen. Spela Afghanistan. Visa hur det ska gå till. Afghanistan? Vad har de för relationer med folk? Transoxania allierade. Ja, det passar väl. Nu spelar väl dom då. Okej. Okay. Man hör ju det på nyheterna typ. Ja, varenda grej de pratar om. Där ja. Är ju Afghanistan. Hit och dit. Försök inte flyga iväg på utsidan av flygplanen bara. Nej. Det blir väl pannkaka. Ja, flygplan nu. Ja. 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 Carl. Vad har du för high-tech i Aragorn? Hur mycket ser du av Europa? Allting. Ja, jag ser inte dig ens. Moskva ser jag typ inte. Gränser. Och jag ser inte ja, norr om Stockholm. Där finns ingenting. Det är moddet vi körde. Kartan slutade. Ja. Ja, ungefär. Jag ser Indien. Lite Ming. Vad är ditt favoritland av Caps Lock? Ja, det kanske är igång, Jesper. Religious Ideas, ja. Då får jag DS fullt. Fast den kallas nog inte så på... om man är sunni. Fast den är... ja...
Jihad, kanske? Jaha. Ja. Hydramme. Vad fan, ett krig direkt. Jag är inte redo. Har jag claims någonstans? Nej, jag får inte ett skit i det kriget då. Sjöp för korsan. Ja, jag har ju min manpower nere på noll. Eller moral. Ja. Oj, samma sak. Ekonomik va? Bygga trupper. Där. Sista anjagarna. Jag måste skynda mig. Ja, jag gillar Sverige. Sverige. Jag har aldrig kört ett seriöst game som Sverige va? Nej. Bara hoppa ut i andra länder. Ja, Gotland. Ja. Finland. Ja. Flera gånger. Gotland tror jag 2 gånger. Ja, nu har Pars blockat ut mig. Ja, vi kan. Men ja, om du tänker på förut när du sa. Han sa det exakt. Det ska jag heja ja. På. Nej, han. Ja. Så ja, jag kollar inte på sport. Tyvärr. Tyvärr, ja. Precis. Jaha. Nej. Ja, om det är typ curling. Då kollar jag. Ja, inte när damerna spelar handboll då. Nej. Nej. Det är lite tråkigt. Ja, man tittar inte för sporten. Jaha. Okej. Okay. Ska det betyda? Är det ett hot? Bajen. Ja, gillar du dem Jesper? Rätt färger, men fotboll är inte min grej. Skulle nästan kunna komma undan med min nuvarande jersey om jag börjar hålla på Bajen om jag tittar på fotboll. Ja, ja. Ja. Säger du så? Så är det väl så? Vart är mina diplomater? Än en provar. Varför gör jag det? Jag har. Alla mina grannar är allierade. Vart ska man expandera då? Multan. Jag kan gå in i Indien. De är inte allierade med någon. Måste jag ha spinat på dem. Oj, fabricated clay. Nice. Nice.
Va? Megamajs. Ta det lugnt nu. Nu är det dags att gå in i Indien. Gratis räkmacka. Breaking cruise. Vad helvete. Cruise är 7 år till. Sin kan jag attackera. Allierade med Malva. Okej, kanske inte. Inte sugen på att dö än. Huh. We're not dead yet. Sirhind. 3 provinsland. Balochistan. Sistan. Persian gör ju någon då. Vilket spy network. Eller de kanske kan göra till vasal. Nej, jag är core provinsen står. Okej. Okay. Det var. Pojken testar saker i chatten. Ja. Mm. Kolla, test. Fan. Test, test. Ska jag strik? Spänn ut ländryggen nu. Okej. Fan. Reptilryggen. Vad har jag för... Jag är inte renaissance. Ingen har det här. Feudalism. Ja, det har jag i alla fall. Uff. Det brukar jag inte ha. Fan. Ha, Reptunis. Vad är mitt favoritland egentligen? Det är inte Novgorod. Jag har inte spelat dem på ett tag så. Har du ett sånt? Jag vet inte om jag har ett favoritland. Ja, det är mitt. Har du ett? Har du ett, Jesper? jag undrar vilket. Vilket? Får nog tänka på det ett tag. Jaha. Marsch på, pojkar. Varför går det inte? Jaha. 1 januari. Så sova också. Kan jag övertala? Nu? Ja. Precis börjat spela Afghanistan. Ja. Ja. Aj. Inga sträcka ryggen och redeems på mig. Ja. Jo. Ja, ska man gå och lägga sig också då? Ja, har du ett jobb imorgon? Jag. Du och jag. Jo. Och så? Men jag har ju sovit. Typ 4 timmar redan. Jaha. Ja. Fan. Det är inte så bra.
Jaha, vad ska man göra nu? Ska man lägga sig? Jaha. Kanske, ja. Kanske ska Okej. spela lite till. Jaha. Vet inte vad. Ja. Görs väl Ja. imorgon. Ja, Ja. precis. Då ska jag jobba klockan 7 igen. Så du vet. Tillgänglig Ska du göra tid. samma sak? Ja, mycket mindre skala. Är det bara några kunders servrar? Det kanske är typ 5 stycken. Så inte lika 6 länge. stycken. Nej. Ja. Det tar ju tid liksom. Bara sitter och väntar på att de ska installera uppdateringen. Men... Ja. Nej, till 27 stycken i alla fall som idag. Ja, så kul då. Ja, hej. Jaha, ska vi fortsätta spela? Någonting. Svårt att bestämma. Ja, lite grann. My reputation precedes me. I have seen your heart.
The sun pours down on us. All for the lady. What is your behest? Your kind are not well suited to this country, my lord. Do not rush to establish a permanent presence here. It may be wiser to pillage all that you can and fall back to more hospitable lands. Förlåt mycket mark. I forbid this. Honor before glory. Vart kan jag hyra sådana? My strength and wisdom are yours. Spellcaster. The Leoness! Protector of the realm. Guardian. Taking my leave. Ah, yes. Taking up positions. You honor me. Armored in faith. Your behest?
My magic is yours. Ready! Be watchful! Be ready! Prophetess. The lady protects me. Glory awaits! The lady calls me! Your coming was foretold. I see much. Devotee of the Lady. The lady. Priestess of the lady. I will be rewarded. Do you know who I am? It shall be so. Sorceress. Yes? I serve the lady. Yes? Noble. I see you. Lord, sallying forth! Blessings of the Lady be upon you. In the Lady's name!
have met before. Is it time? All for the lady! Yes? Spellcaster. You have need of me? I have seen your heart. What news? Sorceress. My magic is yours. I shall seek great relics. My servant fails me. My magic is yours. Your coming was foretold. De Leon!
bows? Aye! For the king! Honor the lady! My lord? For the lady! Climb in! Ready for orders? Yes, my lord! Bowmen! Clear out! Run, men! Clear out! Yes, my lord! Declining! Men of Bretonia! Fighters! Shields! Aye! Yes, we serve! Climbing! Yes, spare man at arms! Yes, up you go! Send troops to capture the enemy defenses, Commander. They can be turned to our service. Honor and duty! Battle ready! Squires! Armed and ready! Run, men! Yes! Bowman, on! Righteous fury! Paladin of Bretonia! Bretonia needs me! Bowman! Run, men! Spearmen at arms! Shields, aye! Battle ready for the king! Spearmen at arms! We serve our liege! Climbing! Bowman! Antonia! Shields! Oi! Bowmen! Run, men! Climbing! Ready to loose! Peasant bowmen! For the lady! Fiends! Bowmen! Leg it! Shields! Aye! Give the order! Legendary paladin! My sword is a failure! For the king! The lady's command! Charge! Peasant bowman! We are ready! Ready for battle! For the lady! Shields, aye! We fight for Bretonia! Die, fiends! What orders? Peasant bowmen! Bowmen! Orders, my lord! Fighters! Leg it! Orders, my lord! Réponse de Lyonnais! By the lady! Doing your bidding!
Shields! Hi! For the king! For the lady! Righteous fury! Swift and divine. What was theirs is ours. The Leoness. Armored in faith. I forbid this! What is your behest? We have met before. Oh.
free your king. I have seen your heart. Consume them. My strength and wisdom are yours. I forbid this. This is forbidden. Your behest? I pray for cooler climes. This is forbidden. Peasant bowmen! Ready for orders! Yes, my lord! Peasant bowmen! Archers, aye! Peasant bowmen! Aye! Peasant bowmen! What orders?
declares! Armed and ready! Squires! Chevaliers, ready! Squires! Shields, aye! Pullman! Aye! Yes, shields, aye! Infantry! Squires! Fighters! Group your units for best effect, Commander. Formations may be useful when maneuvering before the enemy. At once! Ready!
For the lady! Quick march! We serve the king! Orders to war! Paladino, quickly! Ready! Bretonia! Peasant Bowman! Men of Bretonia! Righteous fury! Spearmen at arms! Yes, we will! Quick now! Clear! Squires! Ready to loose! Leg it! Armed and ready! Bowman! Orders, serve and obey! We serve the king! Shields, aye! Yes. Lord! Yes. As you say! Ever faithful! By the lady! Duty! Fighters! Quick march! Men of Bretonia! Squires! Ready to fire! 'Tis done! Peasant Bowman! For the king! Divine fury! Know my strength! Ready for orders? Oi! Die, fiends! Orders, my lord! Quick, march! At once! Quick, now! Fighters! Quickly, lads! Réponse de Lyonnais! Spearmen at arms! Leg it! Squires! Run!
Orders! Your command! The lady wields it! My blade is yours! For the lady! Shields, high! Spare man at arms! Run, men! Kill them all! Squires! What orders? Bretonnia! Bretonnia needs me! Squires! Shield! Hello, Macbeth. Good morning. Quickly, lads! How's your day so far? Squires! Shields! Aye! Attack! Good afternoon. I mean, good morning. Come on. Infantry! Right? Okay, I won. Nice. These units killed one of my units. This killed four. Execute captives. In the name of the lady. Oh shit. What is this guy doing? Why is he attacking? He doesn't have anything. He got Screaming Skull Catapults. Okay. I will take it. Screenshot where one Pac-Man has like 600 kills. How are you liking the game? I like it. I think this will be one of my main games now on my streams. So, yeah. Not bad, not bad. Peasant bowmen! Ready for orders! Peasant bowmen! I'm not sure I would like the other Total War games because I mainly play this Shields, for Warhammer. So we are ready!
Archers, aye! Yes, Shields, aye! Yes, spearmen at arms! Okay, this is good. Let's go. The enemy bring mighty weapons of war to the battle. Oh shit. Have them destroyed, Commander, or they will decimate your troops from afar. Please. Oh my god. Oh my god. Okay, this is not going as planned. Run, lady! Wait, what? Was a battle? Why would I do that? That's noobs. I'm a pro gamer. Shields, oi. Quick march. Ready to loose. Stop shooting. Run and fire. Run. Oh my god, this is a disaster. What order? Paladin of Britannia. Infantry. I don't have a lot of health on my units. I would rather not lose anything. This the catapults are being taken care of. This is not fine. Oh, what the frick? Run! Quickly, lads! What is that thing? Please. Spearmen at arms! Come on, lads! Bretonia! Shield my fury! Kill it. Fighters to war. Orders, my lord. All men. Squares. By the lady, as you say, for the lady. Okay. Battle
I think I'm winning. Battle ready. With fury. For the lady. At once. Leg it. Armed and ready. Battle ready. For my liege. So the thing with my peasant bowmen are that they don't have an accuracy, really. Decisive victory. Okay. So they don't have an accuracy, so they will like shoot everything around, but not the target. So yeah, I'd rather not kill my own units. These are peasants, so I mean, I don't expect too much from them. In the name of the lady! Tomb kings, fragile and weak. Oh shit. Help me, I can't fight the dragon right now. I will not humiliate myself. Run away. The Leoness! I might actually just attack. There's no garrison, so I mean, why wouldn't I attack this? Look, it's empty. I can just go in. Yes. Go in and try to defend that. Settlement. So I got one ally that I ate up because they wanted to join me or something. It was kind of an event. And so they're gone. They came in like 4 or 5 provinces. And then there's the dwarves. They're my closest allies. And they're my allies because I don't want to attack them because they're too strong. Then I'm allied up with the lizard man over here. And I joined a war against elves with them. So like this is the elves. And you know, dragon thing. Not okay.
Yeah, let's save. Before we do any mistakes. Not that I have actually reloaded this game, but I've saved like 50 times. Where is it? Noise. Let's try to defend it. I hope the dragon boy isn't attacking me. But there's no space in the cloud. This is no space. Oh, hello, paradise. Well, I'm so happy to see you. Wow. That was not sarcastic. Okay. So look, there's a dragon over here. And shit. What are you doing? Oh my god. How's this game? Pretty good. Hate viewers. No. Futile and insulting. Should I kill this elf boy? I don't know if I can do that. He got the dragon. He got the dragon the size of a pyramid. Not really, but you know. The god Jaff Diffus, devotee of the lady. A laughable idea. I serve the lady. Consume them. I'm gonna try and finish this game. Your weeb game? Okay, have fun in your weeb game. Visual novel, romance and action fantasy game. I don't think I need a garrison in the Elven Ruins. Right.
honor before... The laws of chivalry demand I hear you. Honor before glory. Welcome to fair Britannia. Now is the time to unite. Yes? What shall we do for you on this fine day? Want to be a friend with a listen, man? Restless tribal to war. Bring death. Fall in. I want to buy these. Humans are all fun to play. Flotilla of the damned. Curse my crowded psyche. Lord of the glade. Tyrion. Defender of truth. You may look upon... You require assistance? The dragon shall wake. Everqueen of Ulthuan. Burden of the Shadowlands. At your service. Speak. So many elves. Ready. Dragon Master. Speak. Black Arts. Yes. These are ranked 1. And I have a quest to kill them. I'm ranked 18. Armored in faith. Even a dwarf stronger than me. I got 2 settlements. Your behest. Wait, what? Excuse me?
Oh, I'm so tired for this. Battle pilgrims! Hurrah! Spearmen at arms! Hurrah! For the lady! Yes, my lord! Spearmen at arms! Hurrah! Battle pilgrims! Yes, my lord! Ready for orders! Battle pilgrims! Hurrah! Orders, my lord! Ready! Aye! We fight for Britonia! Yes, my lord! Oh my god, the river. I can't even cross it. Can I? And why are these units over here? Start deployment. Yes, okay, I'm done. Infantry! Sure. Battle pilgrims! Yes, my lord! Knights of the realm! We serve the lady! With haste! Spells may be overcast to increase their potency, my lord. Yet I advise caution. Channeling so much raw magic at once brings the risk of disaster. At speed! Four knights! First haste! Hastily! Knights of the realm! At once! Swiftly! And
infantry! Kill them all! Honor the lady! Yes! Ready! Peasant bowmen! Test done! Knights of the Ring! Bound by honor! Post haste! At once! Charge! We serve the lady! Knights errant! Brave knights! Squires! Kill them all! Priestess of the Lady! Men of Bretonnia! Credit King! Knights errant! Moving a base! Defenders of the realm! Knights errant! The Lady wills it! Awaiting orders! Withdraw! Squires! Archers, aye! We serve the king! Fav Adam! Righteous fury! Advance! Clear out! Knights errant! Moving a beat! We are ready! Serve and obey! For the king! Peasant bowmen! Come on, lads! Fighters! For the king! What the frick? Where? Okay. We are ready! What's this? Moving a base! Peasant bowman! For the lady! Protect Bretonnia! God help us! Quickly, lads! Peasant bowmen! Come at them! Oh, shit. Tis an order! Shift it! To war! An evil battle! We fight for Britain! Attack! Bretonnians, attack! Order!
serve the king. Yes, swears. We fight for Britannia. Yes, my lord. Aye. Swears. Britannia needs me. The enemy command the high ground. No. Okay. No. Nope, nope. Alright, good night. Thanks for dropping by, people. Thanks for a follow today. Kills. Oof. No on trade. Yes. All right. Good night.